Matt number three. Callahan. Take out Durakova. And now on mat number three, we have Feng Zhou against Jenny Fransson. Alltså vi har Jenny Fransson på matta 3 mot en av de här nya kinesiskorna. Och det här kan bli lite tricky. Men kinesiskorna har imponerat på sistone. Och vi ser att Jenny har problem på en gång här. Riktiga problem. Så den här kinesiskan är inte att leka med. 4 poäng rätt i starten. Och hon har ett besvärat uttryck, Jenny. Nej, där kom hon inte riktigt in rätt. Och kinesiskan tog kommandot direkt. Feng Zhou, take the command in this match. An early lead of 4 points and... And they have some big problems with this girl from China. Good wrestler. What about that? A good comeback from Jenny Fransson. Riktigt bra återhämtat. Nu är det lika läge 4-4.